Välkommen till podden Alla dessa jävlar, och idag har vi lite av en återkoppling som vi på ett avsnitt som vi gjorde för ett tag sedan, och jag tänker inte kommentera dagens politiska läge utan jag tänker presentera mina gäster, och det är som vanligt Karin som är här, hon vargen av SH, och så har vi Elaine här, så välkommen. Hallå. Välkomna. Trevligt att vara här. Ja. Alltså du, jag tror att du kommer tycka det om ett tag. Okej. Jag tänkte att vi kunde börja med att jag sa att det var en återkoppling till ett avsnitt vi har haft tidigare. Det var en annan gäst. Däremot samma tema. Jag vet inte, Elaine. Du som ändå är här. Du kanske har lust att presentera lite. Ja, oj. Det var svårt. Ja, du behöver inte säga så mycket. Det är ingen annan som gjort det. Nej, precis. Har du varit med i Dagens Visa som barn? Dagens Visa? Nej, det känner jag faktiskt inte till. Så den går bort helt. Okej. Okay. Okay. Okay, har aldrig varit med i Dagens Visa. Okay. Det blir presentationen. Okej, okay. Ja, det är bra. Så vi kan, så jag kan börja fråga så här. Hur känner du inför konspirationsteorier? Ja, det är ju en av favoriterna. Mm. Hur känner du inför utomjordingar? Det är väldigt spännande. Okej, om vi blandar de här två och sen blandar in lite rasism, hur känner du då? Ah, men det låter ju som en trifekta. Ja, vad bra, för idag ska vi prata om Erik von Däniken. Ja, det här är bra grejer alltså. Det här är... Ja. Ja. Här börjar jag då. Jajamän. Jag har tidigare i den här podden pratat om Zachariah Sitchin, mest känd i världen för sina teorier kring forntida astronauter, men kanske borde vara mer känd som en lögnaktig röv. I det här avsnittet pratade jag om Sitchin, om att Sitchin var en av flera som lade grunden för den teori som vi idag kan se på Ancient Aliens. Det jag egentligen menade var att det utvecklades flertalet liknande teorier samtidigt som senare har vävts ihop till en enda stor boll och spya av avföring. Idag ska vi prata om Erik von Däniken, en person som vi kanske borde knyta fast på en av Elon Musks raketer och skjuta rakt in i solen. Det låter som ett, utifrån den introduktionen så låter det som ett lämpligt straff, ja. Men jag antar att det blir värre. Det blir värre, ja. Erik Anton Paul von Däniken föddes den 14 april 1935 i Sofingen i Schweiz. Hans tidiga år präglades precis som alla andra av andra världskriget. Det är svårt att undvika den. Men eftersom Schweiz inte drogs in i kriget så verkar det ha varit en relativt normal uppväxt om man ser till omständigheterna. Han ska ha gått på katolska skolor under sin uppväxt och redan då förkastats deras tolkning av Bibeln. Det där är en ganska stor del av von Dänikens senare författarskap också, för han förkastar inte själva Bibeln, han förkastar kristnas tolkningar av den. Nice. Nice. Vilket gör det här så mycket mer fakt än vad det behöver vara. Bibelfri tolkning är alltid ett intressant ämne. Ja. Man kan gå väldigt långt med det. Ja, precis. Han är en sån edgelord nihilist också, eller? Ja, lite där. Men det är liksom... Yes. Det blir liksom så här att han gör ju den här... Det som gör det så intressant är att han använder sig av en religiös text som vi har teologer att tolka. Och sen bara, ja, fast den är inte religiös egentligen. För att, och man bara, okej. Okay. Ja, vi andra brukar förkasta religiösa texter för att de är religiösa. Han har valt en annan väg, helt enkelt. Von Dänikens liv skulle dock inte börja med hans förträffliga författarskap, utan von Dänikens karriär skulle börja som lite mer lågmänt men absolut inte fattig. Vid 19 års ålder, så runt 1949,
runt samma tid som Israel skapades. Det har ingen relation, jag vill bara säga det. Så blir han för första gången dömd för bedrägerier. En typ av brott som han verkar ha favoriserat med tanke på att han senare skulle försöka bedra hela mänskligheten. Ja, yeah. Så han är 19 år, blir dömd för bedrägeri. Jag har inte mycket mer koll på det där. Inte lyckats få tag på mer källor kring vad... Det finns inga detaljer om det, nej, mer än så. Nej, okay. Inte riktigt. Vi vet att han inte... Han har pratat om det, men det finns inga direkta källor på vad det gäller. Alltså det jag gillar är att du precis sa bedrägerier i plural. Ja, det är för att domen säger bedrägerier. Men jag har inte mer koll på än vad domen liksom titulerar det. Hade jag haft fallen hade jag berättat om det här. Och så hade den här... Åh, den... hade vi blivit en true crime-podd då? Det kommer vi bli... Nej, inte det. Okej, ni kommer bli det ändå. Oroa er inte. Det kommer bli det ändå. I alla fall. Von Däniken ska under hela tiden i sitt liv rätt fritt pratat kring sina teorier och sitt sätt att tolka Bibeln. Det skulle resultera i boken Olösta gåtor ur mänsklighetens forntid, som också är mer känd som Chariot of the Gods, 1968. Direkt efter det så skulle von Däniken påbörja en uppföljare till sin bok. För att ha råd med resorna till dessa platser så såg von Däniken till att börja använda sitt hotell som han hade som front och började förfalska sin bokföring för att kunna få lån godkända som han egentligen inte hade rätt till, vilket resulterade i en totalsumma på runt $130,000 i 1969 års valutavärde. Hur mycket är det i dagens penningvärde? Jag har inte kollat upp det. Det är mycket. Jag har inte kollat upp det. För att det är väldigt mycket pengar. Skitsamma. Du vet ju att jag kommer fråga. Ja, insert Mission Impossible här. 1969. Så. Nej, jag kan inte hitta det. Skitsamma. Jag kunde inte... Ja, många månader. Det är väldigt mycket pengar. Det är väldigt, väldigt mycket pengar. Och dessutom så är det här om... Det, jag tror det här är 3500 frank eller någonting som man har översatt därifrån. Så att, det är väldigt mycket pengar i alla fall. Von Däniken var dock inte särskilt bra på att dölja sina nyfunna finanser, utan ska ha levt ett ganska extravagant liv både hemma vid och på sina resor. Något som den schweiziska staten eventuellt uppfattade och påbörjade en utredning gällande den då faktiskt publicerade författaren. Han ska ha levt. Det är så smart det där att använda sitt hotellbolag som front för att ta ut lån och sen vara oerhört synlig med det. Det är... Han ska enligt staten och den schweiziska staten levt playboyaktigt, ska det stå i dokumenten. Men alltså, det är oerhört intelligent. Det är ju också det här att det är fucking Schweiz på 60-talet som bara, men vi ska nog utreda det här. Ja, det blir lite när så här, okej, letar ni efter nattguld fortfarande? Eller? Alltså, ni måste lägga av. Det här är vadå, det var ju just det Schweiz inte gjorde. Ja, på men det här tiden. Var ju vanligt bedrägeri. Sluta leta efter naziguld fortfarande. Nej, skitsamma. De uppfattade och påbörjade en utredning gällande den publicerade författaren. Det skulle resultera i tråkigheter för von Däniken, som menar att alla andra hade gjort fel. Och det handlar om att folk medvetet försöka sätta dit honom på det här sättet. Han var framed. Ja, givetvis. Ja. Ja, han var framed. Åh nej, myndigheterna är ute efter mig för att jag vet saker. Ja, något han ska ha fortsatt hävda även senare och även idag. Jag tror inte jag har sett någonting som tyder på att han har förändrat där idag.
Han är inte helt bekväm med att prata om det idag, men ja. Alltså på ett sätt älskar jag såna här personer. De är ju så... Det är aldrig deras fel. Ja, men de är så jävla också typ obrydda kring vad de gör. Det är liksom... Ja, men jag kan... Alltså jag är väl så här, jag kan verkligen relatera. För ja. jag vill gå också in i... Blir jag anklagad för någonting så går jag också in i försvarsställning och bara double down. Ja, ja det gör han ju. Fuck det här. Alltså, kan jag ljuga mig ur det så kommer jag ljuga mig ur det. Men han kan inte ljuga. Han har ljugit i liksom 60 år. Han har inte lyckats ljuga sig ur det ändå. Det är imponerande att han håller kvar vid det. Det är ju... Ja, det är ihärdigt som ett annat. Mm. Det, ja, det är precis. Det jag är så fascinerad över. Mm. Jag älskar dem. Älskar såna här personer. Ja, det är imponerande. Det är imponerande att han har kvar det. Du vet, jag tänker att någon gång måste en lögn ta slut. Du vet, man kommer till världens ände där man bara, fan, orkar inte mer. Alltså. Och han bara, nej. Double the effort, double the fun. Ja. Det har ju... Mm. Det här kommer ju spela roll senare också i hans karriär. Jag vet inte, ja, karriär, det är karriär. Allt som allt resulterade den ekonomiska brottsligheten han utfört på gav honom fängelsestraff på 3,5 år, vilket gick i effekt samma år som hans nästa bok Return to the Stars, nämligen år 1970. Så han åkte in i fängelse i 3,5 år, men hans nya bok Return to the Stars kom precis ut. Så det blev ju också lite så här, du vet den här kontroverseffekten. Att vi sätter någon i fängelse och släpper han den här boken och folk bara, åh, han kanske har något att säga. I've been silenced! Ja, precis. För han hade ju ändå släppt Chariot of the Gods. Så det ser ju ut som att, eftersom han släppt den boken, ser det ut som staten försöker tysta honom här. Vilket tyvärr... inte har förändrat sig sedan 60-talet utan en grej som fortsätter än idag. Så den är... Det är fantastiskt. Han vet ju massa grejer som NASA vill tysta ner. Hallå? Ja, precis. Inte bara NASA, det är väldigt många andra. Ni fattar ju ingenting. Nej, jag vet. Gotta catch them all. Man måste ha något på alla myndigheter. Ja, han har lite på alla myndigheter. Ja, men det är skitbra. Jag vet. Han är från Däniken ändå. Han är ingen amatör. Han är till skillnad från Sitchin. Sitchin är en amatör. För att Sitchin gick för långt. I avsnittet om Sitchin så pratar vi lite om hur Sitchin säger att han kan sumeriska. Men han inte kan sumeriska. Om man går till den databas jag har länkat i det avsnittet och söker i den sumeriska databasen så märker man snabbt att han översätter fel. Men... Jag tänkte säga att det är sån där grej som är lätt för experter att dubbelkolla på väg och säga, men okej, det finns färdiga resurser man kan använda nu finns det. Bekräfta. Nu finns det. Ska säga givetvis inte då. Nej, Sitchin släppte sin bok 1977 tror jag, så att ja, då fanns inte det tillgängligt. Nej, givetvis. Så då blir det så här, ja, folk bara, ja, han kan sumeriska, men han kunde aldrig sumeriska. Vi kan kolla det idag, det är inte samma sak. Problemet är bara att de här grejerna lever på. Det liksom kvittar ju om folk påpekar det här. Liksom. Men ja, det finns länkat i tidigare avsnitt och på vår hemsida i alla fall. Så att man kan gå in där och pilla om man vill. Ja, men precis. Den är jättekul att pilla i om man är som jag. Inte jättekul att pilla i om man inte är som jag. om man är som jag, menar du? Nej, som precis alla andra utan jag. Men den är jättekul i alla fall. Von Däniken gör lite samma sak, nämligen. Han använder sig... Vi kommer in på hur han börjar inkludera Sitchin i det här. För som jag sa, de här växer ju parallellt. Det här är ju två teorier som inte... går ihop från början. Så det är två parallella teorier. Nu när vi dock har lite mer koll på vad von Däniken sysslat med i början av livet, förutom just idén om forntida astronauter, så tänker jag att vi kanske ska prata lite mer om vad det är han faktiskt tror på. Jag sa i början att det var två teorier som mer eller mindre skapades parallellt. Den som von Däniken driver, det vill säga en del som handlar om utomjordingar och en misstolkad bibel. Och den som Sitchin drev. Och att dessa två till slut svetsas ihop av utomstående personer
och kanske mest av allt cementeras ordentligt när Ancient Aliens startade på History Channel. En spännande resa ändå för sådana teorier att göra. Ta sig in på History Channel. Ja, precis, och de gamla, eller de är inte gamla, men de är gamla gamla. Alltså, för vad konspirationer är de rätt gamla. Det är ganska intressant hur tidigt det här startade ändå. I alla fall. Sitchins huvudteori handlade, som tidigare nämnt, i grund om att aliens från den okända planeten Nibiru skapade människan runt när vår skrivna historia börjar, det vill säga runt 3500 år före vår tideräkning. Och då ganska exakt kring Sumerernas riken i Mesopotamien. Hans teori är att vi från början är en slavras som dessa aliens, det han kallar för Anunnaki, använder oss för att gräva ut guld på jorden som Anunnaki kan använda för att reparera sin trasiga atmosfär på Nibiru. Jag går igenom det här. Men vänta, vänta. Var det inte så att Anunnaki använde jorden för att ta ut guldet ur vår atmosfär? Ja, men det var ju så det började. Istället för att komma ner och bara råna oss på allt guld vi har grävt fram. Ja, det är lite fel av mig, för att det jag gjorde i förra avsnittet som jag glömde berätta var att de börjar så, men så kom de på att det finns mycket mer på planeten, så att man kan ta båda. De rånar ju oss uppenbarligen inte på allt guld, för vi har guld. Men ja, i alla fall, det är lite snurrigt det där. Så de kunde reparera sin trasiga atmosfär på Nibiru, som uppenbarligen är jättetrasig. Jag vet inte vad guld jag... Skitsamma. Anledningen till att vi inte sett dessa sen sumererna, även om Egypten är äldre än sumererna och de var uppenbarligen där, har inte fullt dragit ihop där än, är att Nibiru har en omloppsbana på runt 3500 år. Så andra gången de kom hit var runt Jesu födelse och sen flög de iväg igen. Det är basically Sitchins idé. Men alltså, vad är det som sådär, man råkade ha en planet som man kunde sätta dem i på det avståndet. Praktiskt sådär att det felaktiga datumet år 0 var Jesu födelse och man då skickade in de här alienerna igen. Och sen har vi kommit fram senare till att, nej vänta, det stämde förmodligen inte alls och det här har inte korrigerats på något sätt. Utan det, ja. Men alltså, det jag funderar mest på är liksom såhär... Vad har vi för bevis på att de var här runt Jesu födelse då? Ja, det är ju Jesus. Jungfrufödelsen i sig. Så Jesus, ja, förstås. Är det finns ingen bättre förklaring. För att Jesus är ju ett resultat av insemination av de här Anunnaki. Men vänta, är Jesus en alien eller ja. Är han inte en alien? Jo, han är en alien. Han är en alien. Han är en alien. Han är inte en halv alien. Johan är en halv alien, för Maria är okay. En alien. Det var det jag funderade på, hur så, det här fungerar egentligen. Jag vet inte vad ni vet om bysantinsk konst, men du har väldigt många bilder i bysantinsk medeltida konst som är i alla fall där att Maria ligger i en säng och så kommer en laserstråle ner typ från himlen och så är det liksom, det är det som gör henne gravid. Det där tolkar ju de som att det är Anunnaki som kommer dit och inseminerar där, henne. Nej, kolla, nej, laserkammis i henne. Nej, det är så här att om man ska gå via bysantinsk konst så är det här bara en symbolisk förklaring för hur Gud gjorde Maria gravid. Det är ja, bara, ja, nej, men ja. Alltså, ja, det är väldigt enkelt att bara läsa det symboliskt där. Ja, för det är liksom... Det är inte svår symbolik. Nej, det är en väldigt enkel symbolik. Framförallt eftersom det kommer runt en cirkel av änglar. Ja, men alltså, jag vill mer bara se det här ur de här ancient alien-människornas perspektiv. Ja, Jesus är en halv... Så därför undrar jag, är det... Alien kummis som kommer i en laserstråle. Ja. Okej. Ganska exakt så. Det kanske är hela processen som kommer. Jag vet inte. Jag har en fråga till. Okej, fortsätt. Om Jesus. hur vet man att han är halv alien? Med tanke på... Att jag kan inte riktigt tänka mig att vi delar så pass mycket arvsmassa med Anunnaki
att det är fysiskt möjligt att de skulle kunna avla på oss. Det låter som människohjärnbegränsningar på att förstå, förstå hur saker verkligen ligger till. Alltså. Okay, ja, absolut. Men om de skapar då så borde de ju ha koll på det där, tänker jag. Okej, jag kan förklara det här med mer ur ett historiskt perspektiv. Jag kan förklara det här ur sumerernas perspektiv istället, för att det är bättre. För det är där de har tagit därifrån. Alltså, för jag tänker att jag skiter i vad de här jävla galningarna säger. Jag skiter inte i dem. Ja, men okej. Fakta. Men grejen är så här, Anunnaki, det de gör är att de har en felöversatt... Alltså, Anunnaki är ett ord som de har översatt fel. Det von Däniken och Sitchin gör är att de tar Anunnaki och så har de översatt det till those who came from above eller whatever man säger. Det här är inte sant. Literally came. Ja, precis. Grattis. Men det är inte det betyder egentligen. För om man sätter ihop de här orden, om man går via sumerernas egna ordbok som lämnar oss, som de var så jättesnälla att lämna oss, så betyder det här alltså mer typ, vi säger princely blood, eller typ alltså adelsblod, eller liksom i alla fall det sumererna oftast pratar om de använder det här ordet, är ju alltså halvgudar. Så tanken är att halvgudar, absolut, det skulle vara, så halvgudar kan absolut ligga med människor och skapa liksom... Kvartsgudar. Ja, precis, skapa barn. Nej, men alltså det kan bli barn av det, men det är sumererna med på. Det beskriver de ju själva, att de här halvgudarna kan ha så här mänskliga lustar och sådana grejer. Det finns väldigt mycket sånt. Det är ju likadant i kristendomen att kristna änglar har samma grej. Grejen är man tänker att de förmodligen är samma sak, det är bara att de kommer liksom, de har skrivit om lite för varandra. Det är förmodligen samma grundberättelse, förstår du vad jag menar? Ja, men precis. Så du har ju liksom, mycket grundar sig ju ifrån det vi kallar för Gilgamesh-påset. Där har du med liksom halvgudar som gör människor med barn, och så har du med syndafloden exempelvis. Det här har senare dykt upp i Bibeln några tusen år senare liksom som en berättelse, och det är där det byggs på. Men i Ancient Aliens, va? Då allt det här är rymden, fuck it. Ja, då blir det direkt mer knepigt, så som Karin säger. Att det blir direkt mer knepigt med hur den här inseminationen sker. För att det är mycket mer, så som sumererna förstår det, så var det ju halvgudar. Då är det mycket mer förståeligt att de kan liksom göra mänskliga kvinnor gravida. Ja, det ska väl ändå ha varit människor liksom. Ja, precis. Det man pratar liksom... adelspersoner kunde ju ställas på nivå med gudar i vissa samhällen. Ja, precis. Så man skulle kunna säga att en kung för staden Uruk eller staden Ur var en halvgud. Därför en Anunnaki. Exakt. Och därför jag absolut kan skapa barn. Men det är liksom så här, de tar inte hänsyn till sånt. Jag vänder mig emot det praktiska här i Ancient Aliens-teorin. Okej, ja, det gör jag med. Grejen är så här att hade de bara inte använt Anunnaki så hade de hade kunnat bygga vidare för det länge som helst. Men grejen är så här att vi har folk som berättar för oss om det här. De hade kunnat sagt typ Gilgamesh barn flög runt, för Gilgamesh är den enda vi vet inte har existerat. Så att, men det gjorde de inte. Fuck it. De missade en ganska uppenbar opportunity här. Det här är Gilgamesh barnen. Nej, i alla fall. Nibiru har en omloppsbana på 3-500 år, så andra gången de kommer runt var runt Jesu födelse, och så flög de iväg igen. Och sen väntar vi bara på dem igen. Så år 3500 kommer det en 12:e planet till jorden och bara, yo, vi ska ha vårt guld. Och vi bara, shit, vi använder allting i iPads, jag vet inte vad vi ska... Fuck. Det är en schysst innovation att sätta den här, sätta det datumet så långt fram att det kan gå liksom, det behöver gå många generationer innan någon ställs till att bevisa det här. Jag tänker att det är det felet som typ så här, sjunde dags adventisterna, många sådana kristna sekter, brukar göra. Mm. Att man sätter datumet och sen kommer datumet.
Så måste man hitta på en anledning varför det är ett annat datum. Jag vet, men det bästa för... Jag räknar fel på datumet. Jag vet, men det bästa med Ancient Aliens är att de har satt så långt i framtiden. Mm-hmm. Ingen kommer komma ihåg att de har satt det här datumet. Så när, exakt, det är det jag menar. Precis, så när de kommer tillbaka så kommer ingen förstå vad de vill. Vi kommer... Alla kommer bara... Vi kommer ha en så här, det kommer komma ner i skepp så här. Tjena, vi är här för att ta vårt guld. Och så kommer en general någonstans i någon nation, vem den är, säger bara, vi öppnar automateld. Och så bara öser vi ut nux. Det är liksom så här, och då kommer bara, oh shit nej, våran slavras som vi hade skapat, de har nux. Och man bara, ja, det klarar vi ju, nux. Är det där? Vi är på men Mars. Men alltså, det jag tänker på här. Ja. Det är liksom, tänk om det blir som med den här Inka-kalendern som bara gällde till 2012. Okej, jag har gjort Ancient Aliens en tjänst genom att inte prata om den. jag tar ju bort den härifrån. Jag tar ju bort den härifrån bara för att jag tänkte att den är lite för easy. Den är med. Det finns även, jag kommer ta lite om Inka senare här, och jag kommer ta även, det finns även den här gravmonumentet för en inka hövding som heter Pascal, som de kallar för Pascals rocker. Jag har ignorerat den också för att den är så dum, men kolla, jag har gjort allting i den här podden för att det inte ska verka för tramsigt. Du har verkligen gått in för stilmänare här alltså. Jag har ändå gått... Stefan, men vi håller på med en tramsig teori. Ja, men alltså, det är omöjligt. Jag kan respektera det ändå. Det är omöjligt för mig att inte sitta här som din sidekick och liksom tramsa om det. Alltså, ja, jag vet. Jag kan inte tramsa nu. Nej, jag vet. Men jag tänkte också så här att om det är så att de här nötterna plockar upp det här avsnittet, då vill jag också att de inte ser det som att jag verkligen har gått all in. Utan jag har verkligen valt så här att det här är det jag pratar om. Jag kan gått hårdare åt er. Och skulle någon ta upp det här och börja bitcha, då tar vi det också. Det är fritt fram. Du har ju valt helt fel partner i den här podden. Det är bara det jag säger. Nej, jag har valt helt rätt partner. För att du är liksom tillräckligt aggressiv så att de påminns om att om ni börjar bitcha nu. Då börjar vi bitcha tillbaks. Vi har all ammunition. Jag har så mycket mer än det jag skrivit ner idag. Jag tyckte att det här blev långt. Det var liksom, jag bara, vi får korta ner lite här för det här blir vansinnigt. Och så tänkte jag att vi behöver inte bombardera alla fullständigt med allting på en gång. Och så tänkte jag att det är bra om vi har kvar lite mot ammunition utifall. Så vi kör det då. Då har vi allt från Pascals rocket till... Maya-kalendern, vi har allting till de här jävla guldstatyerna de hittar i Sydamerika också som föreställer flygplan och allting där. Vi har allt det där kvar. Jag har inte med något utav det här idag. Jag har bara med bra grejer idag och så tar vi det då när vi verkligen behöver sticka in dolken i de här jävlarna. Ja, jag har ett långtidsperspektiv på det här. Det sa jag redan när vi gjorde avsnittet om Sakurai Sitchin. Jag drar det här långt. Det kan jag respektera. Mm. Tack för bra rant. Man ska inte sälja ut sig för billigt. I alla fall, ja. Vi har ett helt avsnitt om det här som går att hitta. Och det heter... Den här gången felöversatt kilskrift blev en världsomvälvande konspiration. Det går att hitta där ni hittar poddar. Om folk som lyssnar på det här har missat, där pratar vi om Sakurai Sitchin och det här med Anunnaki som skäl guld och knullar människor. Fast han knullar dem ju inte, utan de inseminerar dem bara med laser beams. Jag vet, så det... Rakt upp i fittan. Så jävla tråkigt. Det är så jävla tråkigt sätt att knulla på. I alla fall. Det här då som jag pratade precis om, det vi drog igenom, är inte riktigt det som von Däniken åtminstone till början trodde i alla fall. Framförallt så kom boken Chariot of the Gods innan Sitchin hade släppt sin The Twelfth Planet, som jag har lagt upp som pdf på vår hemsida, by the way, om ni vill läsa lite järnmask. Däniken jobbar mer utifrån ett bibliskt perspektiv och senare ett religiöst perspektiv överlag, då han bestämmer sig för att varför kan jag inte dra in alla världsreligioner i det här.
och liksom alla måste med i sann socialdemokratisk anda. Jag känner mig smutsig som skämtar om sossarna nu, men ja, i alla fall. Som jag nämnde lite snabbt så hade von Däniken gått i katolska skolor sedan ung ålder för att under dessa år kraftigt ifrågasätta den katolska och den protestantiska tolkningen av Bibeln. Han ansåg nämligen att något inte stod rätt till med hur dessa människor tog till sig Guds ord och ansåg någonstans att tanken på en övernaturlig kraft som styr världen var något absurt. Därför såg han snarare att Gud borde ha varit utomjordingar, du vet, med tanke på absurditet. Ja, mycket bättre. Ja, det här var något som han var på något sätt tvungen att bevisa, och han skulle inte sky några medel för att göra det heller, hens hans brott. Alltså det här, vad är det som gör att det är mycket bättre att tro på forntida astronauter jämfört med Gud? För det är ju i syvende och sist lite samma sak. Ja, Elaine, en kommentar på det? Du brukar ha tankar. Ja, det satte lite stopp på den, jag vet inte. Ja, det är klart. Alltså, min tanke kring det är så här att det är för att det inte är något mainstream eller vedertaget, och att det är lite mer futuristiskt. Också att jag känner i min själ, det här är bara en teori, det här är bara mina... Ja, men du, kolla här, von Däniken har släppt 20 böcker, kör på. Okej, jag har en känsla av att när han gick på de här katolska skolorna som barn så var han så jävla edgy. Förmodligen, ja. Han var så här, men alltså, jag tänker inte tro på Gud. Jag tänker tro att det är alien. Men jag tänker att man kan dra det lite som, jag vet inte om ni kommer ihåg det här med temat ateister på YouTube. Så då, i början där så var det väldigt bra med edgy artister som kom in och skulle citera Bibeln felaktigt, och de skulle tolka tusen mila blick. Ja, och de skulle tolka det felaktigt. Och jag tänker att det är likadant här. Du har någon som läser Bibeln, inte förstår den, vägrar förstå. Var han alltså en edgy ateist YouTuber innan YouTube? Nej, men jag tänker mer att han hade det tankesättet. Du förstår, någonting som är jobbigt med YouTube-ateister, det är att de inte förstår det han läser. Det vill säga att du har många YouTube-artister som citerar Bibeln, men de förstår inte vad det är de citerar. Och de kan inte tolka texten. Det är skitsamma om man är troende eller inte. Det finns ett bra sätt att tolka, ett rättvist sätt att tolka texten du läser. Ja, precis. Och det gör inte de. De förstår inte det de läser. Nej, de kan inte tolka den korrekt. De är ju edgy. Ja, precis. Vilket gör att när man tittar på det här, även som inte troende men ändå någorlunda kunnig, gör att man, oh wow boy, nej, det här var inte rätt väg att gå. Och von Däniken kör väl den, fast lite mer typ 70-talsstil med att the fuck you, och så lite mer revolutionärt fast inte vänster, och sen bara kör. Men alltså, när han gick på katolska skolor så var det väl ändå typ 40 eller 50-tal. Ja, 40-50-tal, ja. Ja, jag vet inte. Han var väl edgy då, antar jag. Men jag tänker att, ja. Men alla är edgy i tonåren, men de flesta av oss växer faktiskt ur det där. Okej, okay. Vi kan säga så här då. Det bästa jämförelsen är att han och tidiga YouTube-artister förstår Bibeln ungefär lika bra. Lika dåligt, menar du? Ja, fast, ja. Ja, precis. Lika dåligt. För det är som vanligt, när man läser religiösa texter så krävs det också att man förstår äldre språk. Och det är där vi har teologer till bland annat, men också historiker och arkeologer. Inte folk som von Däniken som jobbar på hotell.
Det är inget fel att jobba på hotell. Du kan bara du kanske bara inte kan tolka bilden. Vad bra att du fick in den disclaimerna. Ja, jag menar bara, jag säger bara så här, man kan brasklapp. Det är inget fel på voice service-industrin. Vi respekterar er. Ja, och man kan i synnerhet Stefan respekterar er och, för han vågar inte säga till när han får fel saker på restaurang. Nej. Mm. Jag beklagar. Måste vara the bad cop som säger ursäkta. Ja, det fick du med där också. Vad bra. Men ja, men sen samtidigt så är det så här, man kan fortfarande jobba på hotell och vara kunnig i det här utan att ha en liksom en examen i det. Men vi kan också konstatera att Fondaniken inte var en av dem. Zachariah Sitchin hade heller inte någon form av examen i sumeriska, även om han fritt översatte det i sina böcker. Jag vet inte hur man lever igenom hela sitt liv och på sådär. Sitchin var alltså journalist som Max. Han jobbade i Israel, framförallt i Jerusalem. Och Daniken var, som sagt, han drev ett hotell och sen började han skriva om aliens som har skapat allting här i världen. Men i alla fall, han skulle inte sky några medel för att bevisa sin tes. Han började gå igenom framförallt arkeologin. Här tyckte han redan nu kunna ana att arkeologerna som utfört utgrävningen missförstått saker och ting och att han hade andra bättre förklaringar. Nu ska vi också komma ihåg, nu är det historikern Stefan som pratar här. Nu ska vi också komma ihåg att det här, vid den här tiden fanns väldigt många frågor kring arkeologiska platser och fynd samt hur vissa utgrävningar genomförts och analyserats. Så man får på något sätt genom i allting han gör så får man ändå genom i att det kanske inte alltid står rätt till i de här frågorna. Han hade en bra miljö att gå in med. Ja, precis. Ja. Mm. Skillnaden... Han hittade ett korn. Mm. Precis, som blinda hönor där man gör. Skillnaden här var dock att arkeologer var fullt medvetna om problematiken som funnits och existerade i deras yrkesutövande och jobbade på att förändra den. Och det var inte bara arkeologerna som gjorde det här under 60- och 70-talet. Många historiker och även paleontologer som forskar på dinosaurier, om man undrar, två grupper jag nämner bara för att jag kan dem, gjorde också extremt många revideringar vid den här perioden. Saker som kommer att publiceras mycket senare eftersom man var tvungen också att verifiera och testa lite extra noga den här gången så att man verkligen var säker på att man inte gjorde samma misstag som de här personerna som smällde dynamiter i egyptiska gravar gjorde. Jag älskar att dra upp det där. Stefan har många saker otalt med de här människorna. Eller? Jag förstår det. Jag mådde dåligt över att höra den meningen. Ja, det där är en grej. Och det är också därför något som Fondaniken, alltså de här extra kollarna behövde ju inte Fondaniken delta i. Han behövde ju bara säga att allting annat var sus. Och den är ju det är lite det som du sa. Det var en väldigt bra grund för honom att gå in i. För att arkeologerna själva började ifrågasätta saker. Vi har väldigt många utgrävningar som ifrågasattes då. Som typ, okej, hur mycket dynamit smällde ni när ni öppnade graven och vad har vi förlorat? Började väldigt mycket analyser börjar så. Och det är liksom, det är här vi, på 70-talet är då vi börjar få väldigt mycket arkeologer som börjar ansöka om tillstånd att återbesöka vissa platser. För att de är liksom så här, vänta nu. Vänta, de gjorde vad? För att om vi säger så här, att de hittade Tutankhamun exempelvis är bara flug. Så mycket sprängmedel som användes under den utgrävningen är bara absurd. Så grejen är, alltså visst, vi hade kunnat, det hade kanske tagit 20-30 år innan vi hade hittat Tutankhamun. Men du vet, det gick snabbare med dynamit. Men då är frågan så här, vad förlorar vi under tiden? Vad försvann? Vad har ni... Och det finns inte... En sån här grej som känns ganska uppenbart när man hör idag, att man spränger inte upp gamla pyramider med dynamit, men någon behövde väl komma på det, antar jag. Ja, för Valley of the Kings var ju bara typ, en britt kommer dit, kollar på det,
gräver upp det ytterligare och sen bara, okej, vi börjar spränga här. Alla andra bara, det här låter som en skitbra idé. Och så bara börjar man dynamita hela jävla området. Och så bara, oh, wow, vi hittar... En evig anglon. Ja, men ja. Det är så här The British Museum egentligen existerar. Det existerar bara på saker man hittade när man har sprängt upp skit och tagit hem det. Det, alltså, det finns så mycket som händer under 70-talets arkeologi att vi skulle kunna ha ett eget avsnitt om det alone. För att det här är liksom, det är så mycket arkeologi som... Är... Det här är ditt fel. Du har satt Stefan i spinn nu. Ja. Okej, jag kommer wrapa upp det. Men det finns så mycket just nu som händer under 70-talet som är väldigt viktigt för arkeologin. Där vi pratar om framförallt Egypten men också liksom Syrien, Libyen och sådana grejer. När det gäller arkeologiska fynd. Det är det här von Däniken egentligen bygger sitt gift på. Det är mycket lätt att gå in och bara, ja men de hade ju fel om det här. Bland annat så hade ju inte vi koll då på hur pyramiderna faktiskt byggdes. Och då kan man ju gå in och peta lite där. Men har vi ens koll på den nu? Ja, det har vi. Vi har en väldigt bra teori. Den väntar bara på bekräftande. Ja, den teori. Ja, men den väntar bara på att vi kommer in och bekräftar den en gång till. Den är redan bekräftad en gång. Men vi vet den ska fungera så att vi kanske behöver gå in och bekräfta den en gång till. Det låter hyfsat så lite i alla fall. Ja, det är att man har börjat förstå att pyramiden förmodligen byggdes via inverters ställningar. Det vill säga att det hade ställningar på insidan så la det ytterlagren först. Det vill säga att så höll det vinkeln. För att om du bygger, om du säger den utomgående ställningen eller pyramiden, trapppyramiden som man så kallar det, då går det aldrig hålla den här raka vinkeln. Men om du gör det från insidan och sätter ytterstenarna först och sen lägger på stenar för varje våning, då får du liksom yttern rätt. Så förmodligen är det där. Och man har hittat fästen för liksom ställningsdelar inne i pyramiden. Man behöver bara få tillstånd av Egypten att gå in och bekräfta det här en gång till. För att de är väldigt så här, ingen får gå in här. Och de gör vad det. Konstigt. Det kan man ju förstå. Jag förstår det fullt. Jag förstår det fullt, så det är ingen skugga på dem. Men det man upptäckte det här... Inga sprängmedel den här gången, grabbar. Nej, precis. Det man upptäckte det här var när man fick göra så här... vi säger typ ekolod, typ. Fast man gjorde det inuti pyramiden. Och då kunde man se spår av liksom vägar uppåt, så spiralade uppåt. Så istället för att du hade en spiral utanpå så hade du den inuti. Och det finns lite andra grejer som bekräftar det här. Men ja, vi har en bättre idé idag. Det här är ingenting som von Däniken visste då. Så han kunde spinna fritt på det här. Förmodligen så kom de här pyramiderna från Mars rakt hela och bara sattes ner. Men, ja, givetvis. Ja. Och med en guldtopp som vi aldrig hittat. Så ja. Det var förmodligen själva sändaren, jag vet inte. Men alltså jag tänker den här guldtoppen, kan det inte vara så att Anunnaki tog tillbaka den? Jo, jag tänker det med. Jag tänker, för att de behöver ju faktiskt guldet. Jag vill bara liksom lägga in det också. Jag motsäger mig inte att det funnits en guldtopp. För pyramiderna är trots allt platta på huvudet. Men vad sa teorin var att det var någon sorts kommunikationsstorn då, eller? Precis. Jag tänker att det är jättemycket mer enkelt att säga att folk bara tog hem det guldet. Men liksom på marken bara, ja men han är ju död ändå. den biten är inte det svåraste att förklara. Nej, men om de fanns så tror jag att folk bara gick upp och plockade ner dem. Det liksom, ja i alla fall. Ja, så han tyckte att arkeologin inte så rätt till, vilket den inte gjorde, vilket höll på att rättfärdigas givetvis, eller rättas. Ska vi se. Och von Däniken behövde absolut inte bry sig om det här revideringsarbetet alla andra sysslade med och la sin tid på. Det vill säga att man hittade inte mycket nya grejer då, utan man lade all tid på det här, för det var viktigt att fixa det här där man kunde. Von Däniken arbetade snabbt med sina teorier och använde framförallt linjerna i Nazca. Känner ni till dem? Är det där med den där myran? Ja, bland annat.
Det är väl... Jag tror jag sett det på bild, men ja. Jo, nej, men det är vakt bekant i alla fall. Jag kan göra så här. Eftersom jag ändå fritt klipper naska linjer. Vi kan... ja, vi kan... Myran hittar jag direkt. Den är känd. Men vi kan ta Kolvrin och så länkar jag den i Zencaster-chatten så kan ni se den. Mm-hmm. Så. Ja, nej, men precis. Som du har sagt. Ja. Ja, han använder framförallt linjerna i Nazca. Han använder pyramiderna. Han använder Machu Picchu. Det kan ni också söka upp vad det är för ställe. Men också en hel del religiösa och äldre texter där han bland annat pekar på Bibelns texter kring Nephilim och att de då är bevis för aliens. Men också Hesekiels vision kring Guds tron. Egentligen handlar om ett rymdskepp som, och inte en tron. Vilket är kanske en av de absolut mest absurda påståenden som faktiskt görs här. Eftersom den texten är otroligt detaljerad. Vi ska komma ihåg här vid det här, när vi säger det, när jag säger bibliska texter, så ska vi komma ihåg att det här räknas som historiska dokument. Så även om de är med i Bibeln så är det historiska dokument. För de som inte är uppdaterade på sin Hesekiel, vilket jag kan tänka mig att många protestanter inte är, så tänkte jag läsa upp den beskrivning som Hesekiel ger i sin vision när han ser Guds tron. Och om det är, och jag tänker då, om det är ord ni inte är med på när jag beskriver det, så kan jag förklara det, för jag har tolkat om den här texten själv. Men så kan vi bygga den här bilden lite tillsammans. För det här är en gammal text. Och den är lite svårtolkad, men som sagt, som jag sa innan, det man gör som ancient, eller det man gör om man tror på forntida astronauter, är att man inte tänker på att språk utvecklas. Man ignorerar det, för det är roligare så. Och så men det är ju enklare att tänka att språk är liksom statiskt. Jag vet, det är skitande. Jag tänker bara, jag ska ge den här förklaringen som Hesekiel skriver, för det här är taget ur Bibeln. Det är bland annat Hesekiel 1, men också lite ur Hesekiel 8, för de klipper det här lite hur de vill, brukar de göra, för att få ihop sitt narrativ lite. Men jag säger också så här, det är gammalt språk, och vi kommer till det, hur man ska tolka det. Så, Hesekiel skriver i Hesekiel 1 i Bibeln. Jag fick se en stormvind komma norrifrån, ett stort moln med flammande eld, och det omgavs av ett sken. Mitt i skenet syntes något som var likt glänsande metall. Och mitt i elden syntes något som liknade fyra levande väsen. De såg ut som människor. Och varje väsen hade fyra ansikten, och var och ett av dem hade fyra vingar. Deras ben var raka, och deras fötter liknade fötterna på en kalv. Och de glänste som skinande koppar. De hade människohänder under sina vingar på alla fyra sidor. Alla fyra hade ansikten och vingar. Deras vingar slöt sig in till varandra. Och när de gick behövde de inte vända sig, utan de gick alltid rakt fram. Deras ansikten liknade människansikten. Och alla fyra hade lejonansikten på höger sida. På vänstra sidan hade alla tjuransikten. Och alla fyra hade örnansikten, så örnansiktet är bakåt. Jag ska bara lägga in det. Så var det med deras ansikten. Deras vingar var utbredda upp till. Varje väsen hade två vingar som rörde vid varandra, med och två som täckte deras kroppar. De gick rakt fram. Dit andra ville gå, dit gick de. Och när de gick så behövde de inte vända sig. Till utseendet liknande väsendena eldglöd som brann lik facklor medan elden rörde sig framåt och tillbaka mellan dem. Den gav ett sken ifrån sig och blixtar for ut ur elden. Väsendena skyndade sig fram och tillbaka som blixtar. Medan jag såg dem fick jag se ett hjul på jorden bredvid väsendena med de fyra ansiktena. Det jag såg
Det som såg ut som hjulen var gjorda av något som liknade krysolit. Krysolit, alltså en grön ädelsten. Och alla fyra var likadana. Ett hjul tycktes vara inuti ett annat hjul, så att de kunde gå åt alla fyra hållen utan att vända sig. Hjulringarna var höga och skrämmande. Och på alla fyra var hjulringarna fullsatta med ögon runt omkring sig. När väsarna gick, gick också hjulen bredvid dem. Och när de lyfte sig över jorden, lyfte sig också hjulen. Dit anden ville gå, dit gick de. Och hjulen lyfte sig tillsammans med dem. För att väsarnas ande var i hjulen. När väsarna gick, gick också hjulen. När de stod stilla, stod också hjulen stilla. När de höjde sig från jorden, höjdes också hjulen. Till väsarnas ande var i hjulen. Och där har vi den beskrivningen. Är det här alltså hur änglar ser ut? Nej, det här är hur Guds tron bärs fram. Jaha, men vilka är det som bär den? Änglar. Ja, så de har... Du märker det väldigt mycket mer sens att alla i Bibeln blir skitskraja när det kommer en ängel. Alltså, det här är ju... Okej. Du har inte hört beskrivningen av bibliska änglar innan, eller? Alltså, jag har blivit uppfostrad i en sekulär familj. Okej, det här är keruber. Det är en särskild typ av ängel. De har alltid de här fyra ansiktena. Obehagliga jävlar, fy fan. Men keruberna, det är de som bär Guds tron. Och det Hesekiel beskriver det här är ju alltså Guds tron egentligen. Jag gillar keruberna i romantisk konst mycket bättre än de här. Det är ju inte rättfärdigad bild. Nej, men jag gillar dem bättre. I alla fall, det här är det från Däniken och de anser det här. Typ, så här, det är ett rymdskepp han beskriver. Nej, det är det inte. Jag skulle vilja säga så här. jag fortsätter läsa i alla fall det jag skrivit så jag inte spårar. Det vi ser här är inte att Hesekiel beskriver något annat än änglarna som bär Guds tron. Egentligen. Men det här ser von Däniken och sina gelikar som en beskrivning på ett UFO. Och att Hesekiel, det är en betydligt längre stretch måste jag säga. Och att Hesekiel inte har förstått det han ser. Personligen anser jag att det vore ett hån mot Hesekiel, som var en väldigt kompetent författare med något förlegat språk som vi måste kunna tolka via kunniga människor, inte von Däniken. Han ser allt det här som en beskrivning av en ganska klassisk raket med fyra motorer som skjuter ut eld som en raketuppskjutning. Fast i denna fall verkar det handla om en landning. Och här vill jag ändå understryka att även om Hesekiels beskrivning är repetitiv, så vill jag ändå säga att den är extremt detaljerad. Mm-hmm. Det finns inga frågetecken här egentligen om vad det är vi ser. Nej, precis. Och man har bett folk rita bilda av det här. Och alla kommer fram till samma sak. Det är keruber som bär Guds tron. Det är inte... Man brukar sluta där, man brukar inte avbilda Gud. För han finns inte själv beskriven. Han kommer senare in täckt som ljus. Jag behöver inte ta in det. Men von Däniken och de har också bett sina folk göra det. Och då kommer alltid fram till något jävla UFO. Jag vet inte hur man gör det. För jag tänker så här. Väldigt mycket fritolkning. För jag tänker jul i jul. I värsta fall så är det... så pratar man om fälgar. Men jag tror inte det. Utan jag tror man pratar om jul i jul. Typ som att du har de här julen som går åt fyra håll. Ja, men det är väl en... Men inte det en form på ängel? Jo. Precis. Jag menar bara att man tänker inte på landningsställ eller jular. Så man tänker nej, liksom nej på precis. Här, de ser inte ut som det. Jag menar. Och då ska man tänka på att kanske när Hesekiel skrev det här, då kanske det fanns liksom den egentligen. Så han skrev en egen variant av det, men det är ju det han beskriver mer eller mindre. Och jag tänker att den sämsta tolkningen du kan göra är att det är typ ett gäng BMW-fälgar. men alltså det... Det är väldigt många antaganden man får ta och förklara för att komma fram dit. Ja, det är väldigt mycket antaganden. Och jag tycker han beskriver det rätt bra. Det är gammalt språk och det är gammalmodigt och vi säkert har inte samma vokabulär som vi har idag. Men
Det är bra beskrivet. Det, mm-hmm. det är helt okej. Okay. Det, alltså, det är ganska målande. Ja. Ska vi... Jag tyckte keruberna verkar obehagliga. De är extremt obehagliga. Hesekiel beskriver dem lite som jobbiga att titta på sen. Men han ser ju också storheten i det. Han ser ju... whatever. Han är ju... Vi läser inte Hesekiel jätteofta i Sverige. Så att jag förstår att det är liksom ny text. Men det är liksom... Jag kanske borde läsa den oftare, men för att den är, bara för att den är bra. Alltså, här kan jag säga så här, värdet i att läsa Bibeln är att det finns bra text i den. Alltså, det finns bra, mm-hmm. liksom... Det finns genuint bra texter i den. Det är liksom bara... Men det gör ju det. Ja, man behöver inte tro på någonting så här. Man kan bara njuta av hur folk skriver det. Och sen att man läser det en väldigt, väldigt för detta person har skrivit. Det är kul. Jag tycker det är kul. Jag ser vart du kommer ifrån, men jag delar inte din fascination. Nej, det gör inte många. Jag måste ändå säga att jag delar den så. Ja. Det är lite så här von Däniken jobbar, fast även med andra hinduiska texter. Ja, givetvis. Ja. Nej. Det är väl bara att plocka när man är igång. Ja, när man ändå kör igång. Ska man... Once you pop, you just can't stop med synkretism. Ja, precis. Alltså, jag hatar man med Hesekiel, när vita människor ska in och peta. Börjar man med Hesekiel kan man lika gärna gå vidare. fast man... Då ska vi komma ihåg att de hinduiska texterna är bra mycket äldre ibland. Bland annat där man beskriver allt från flygande palats som gudarna sitter på, vilket han gör. Jag kommer inte ihåg det exakta ordet nu, jag kommer inte försöka leta upp det heller. Som han anser naturligtvis inte är gudar, utan det är olika former av rymdfarkoster som man menar, men inte förmår sig att egentligen beskriva. Så det är ett dumförklarande av forntidens människor. Vi kommer tillbaka lite där senare också, varför jag hatar det där. Vilket i sig driver mig till nästa poäng kring von Däniken och hans förrädiska skrifter, vilket givet är vart allt det här landar i rasism. Åh, där ja. Ja, vi hamnade där. Hamnade där ändå. Någonting som präglar framförallt von Dänikens arbete, men även alla andra som har deltagit i att bygga teorin om forntida astronauter, kan nämligen aldrig riktigt förmå sig att förstå det här med tidsramar egentligen. Utan man blandar hejvilt mellan arkeologiska platser både före vår tideräkning till även efter vår tideräkning, så som Maya och Inka som kommer way efter. Men allt det här ska vara gjort av aliens. Den enda gemensamma detaljen i det här är givetvis att det här är inte stordåd utförda av vita. Utan i princip allihop är arkeologiska platser byggda av andra folkslag med mörkare hy. Och framförallt så har de problemet att när det väl är vita som har gjort en grej, de ifrågasätter, så skriver man helt enkelt om det. Så som vid templet vid Baalbek. Där mm-hmm. man påstår att tre jättestora stenar ska vara en del av ursprungsbyggnaden, när dessa egentligen är en påbyggnad utförd av romarna flera hundra år senare. Det här är bevisat på alla möjliga sätt. Det är romarna som byggde till Baalbek. Ja, man behöver inte vara så noga med detaljerna. Jo, man behöver vara det. Det är det jag menar. Jag hatar, menar det? Ja, jag hatar det här. Baalbek är intressant. Det är ju synd att man förstör dess historia på det här sättet. För Baalbek, det templet som är där är rätt intressant. Och varför romarna byggde över det. För romarna älskade att bygga över tempel snarare än att bygga nya. Så det finns en förklaring till det här. Den heter lyftkranar. Romarna hade lyftkranar. Det hade inte de som byggde ursprungstemplet då, de hade inte det. Mm. Så romarna kunde absolut lyfta upp det här. Framförallt eftersom man kunde kombinera med att ha flera lyftkranar på en sten. Då var det inga problem att lyfta upp de här stenarna och göra dem en del av fundamentet. Vilket gör att, varför gjorde man det här då? Jo, för att
där Baalbek ligger finns det ett extremt problem med liksom erosion. Så man behövde göra en så kallad stoppvägg. Och då krävs det så stora väggar som möjligt. Och är det någonting grekerna och romarna kunde, så var det att förhindra jord att röra sig. Det kan vi se i typ amfiteatrarna och sådana grejer. Så det romarna gjorde när de skulle bygga på Baalbek var att det första de sa var att okej, det här stället är nästan översvämmat med jord. Så vi lägger till så här skitstora stenar så att jorden stannar här. Så kan vi bygga vårt tempel ovanpå där. Det här är klassisk romersk arkitektur. Jag tycker inte att det är konstigt, men de har valt att ignorera det. Och så ger de det till de som byggde Baalbek från början. Vilket vi vet. Och då kan inte de ha gjort det, för de hade inte teknologin. Och ja, då blir det aliens. Men vad praktiskt. Ja, vad praktiskt att man bara förbi sig det. Och sen så när man kommer till romarna så bara, nej men romarna byggde allt det här själva, de är ju vita. I alla fall, det här är ingenting som sägs uttryckligen i givetvis, men i alla fall, det fortsätter. Ja, så när von Däniken pratar om att aliens skapade de vackra Nazca-linjerna, eller att de byggde Machu Picchu, eller när han beskriver att Hesekiel inte förstod vad han bevittnade, till det bygger man ihop det med Sitchins teorier om utomstående alienras som skapade oss som hjälp i byggandet av civilisationer och storverk. Allt från pyramiderna till kolossen vid Rhodos, så slutar det ändå där. Det handlar om att ta bort människors rätt till deras arv. Och framförallt icke-vitas arv. Och även om det aldrig uttrycks specifikt, så är det ändå där vi hamnar. Och det är absolut ingen slump. Det finns fler incidenter än det här. Och för att förklara hur von Däniken opererar, så tänker jag använda mig av en artikel som jag hittade, skriven av The New York Times år 1974. Åh nej. Ja, nu jag har varit nere och grävt här, jävlar. Artikeln är ganska kort. Är skriven ganska kort efter von Dänikens frigivning för att ha försnillat pengar. Och lägger då en viss vikt vid det. Det är mer eller mindre härifrån jag fick alla detaljer kring hans senare dom. Men journalisten ställer ändå lite frågor kring något extraordinära påståenden som görs. Som ändå är i stil... Något extraordinära ändå. Ja, det är så det är journalistens ord jag valde. Ja, det är snällt journalistspråk. Som ändå är i stil med andra saker du kan hitta kring från den. Mikens historier kring hans resor. Och jag citerar översatt mer eller mindre. Så den här artikeln kommer finnas i källorna, så ni kan jämföra min översättning med den som står där. Så det kommer inte vara så här några konstigheter där, tror jag inte. Och om det är det, det är bara håna mig på Twitter eller något. En av historierna som dök upp i Miami News har åtminstone bringat ett erkännande att det hela var en felaktighet. Det gäller möte med en gammal präst i Ecuador. En fader Crespi som påstod sig ha en samling av antik guld. The Miami News avslöjade däremot att han för det mesta bara gav bort värdelösa prylar till folk. Och inte magiska, artefakter som von Däniken påstod från början. Och han erkände att han kan ha haft fel. Det var så, kan ha haft fel? Om jag lyckas tolka det, tyvärr finns inte Miami News artikel internetbevarad. Så jag kan inte kolla den. Men det var, de verkar skicka ner någon till Ecuador och bara kolla om den jävla galningen finns.
Och han fanns. Men det var bara att han gav ut så här värdelösa trinkets och sen ingenting mer. Till god. Ja, okay. du vet så folk göm till turister när man kommer till sådana ställen. Ja, men precis. När nyheter reser tillräckligt långsamt att någon behöver skicka ner någon från NYT för att kolla det. Ja, men det här påminner mig om kreationisternas resor till Afrika när de ska bevisa att dinosaurierna fanns samtidigt som oss. Och de ska leda nu kommer Mbembe eller vad han heter. Och de lokala liksom, befolkningen där bara köper in på det här rakt av för att de tjänar skitmycket pengar på att det kommer dumma vita kristna ner och letar efter en dum jävla dinosaurie som inte finns. Och man liksom bara, ja, det är klart de gör det. Vad fan ska de göra då? Men eller hur? Man tar ju chansen när den kommer. Mm. Alltså 500 spänn är ju ändå 500 spänn. Exakt. Och de gör det, och de som är i Kongo där i Afrika, de som har Makumo Mbembe, de vet så här, när kommer ner turist, då har alla så här sin roll att spela. Det här är liksom någonting som en annan vit journalist upptäckte, för att han var liksom så här, okej, men ni måste sluta bullshitta mig nu, för jag vet att allt det här är bullshit. Och de bara, ja okej då. Ja, det här är skit. Så liksom han erkände, så han gick igenom det, men då hade de så här, den här byn då, som man brukar åka till, hade så här, ja, nu kommer en vit så här kristen kreationist, så här, ni vet vad ni har för roll, alla. Och så liksom spelar man på det och bara drog in pengar, för de betalar ju. Det är genialt. Ja, eller hur? Och så fort de åker hem så bara, ja, vad fan var det där? Jan, respekt och hassel. Ja, jag vet. Och så var det bara så, när de åker hem så bara, ja, vad fan var det där? Bara, jag vet inte, det är skitsamma. Vi har 500 spänn, ska vi käka på McDonalds? Bra, nu. Jag älskar det. I alla fall, det slutar dock inte med det där. En annan intressant passage i The Miami News gäller en grotta som Fondaniken påstod sig ha besökt. Ett annat påstående i samma artikel var lite mer av seriösare slaget. I hans bok, där lägger jag in The Gold of the Gods, så pratar Fondaniken om en grotta han har besökt som ska ha varit som ett metalliskt bibliotek innehållandes ännu mer guld. Där ska han gjort tillsammans med Juan Moritz, grottans upptäckare. The Miami News skriver att Ecuadors myndigheter vidhåller att den här grottan egentligen bara innehåller väldigt mycket olika fåglar och inte mycket annat. Där kan man också se till historien som vi gjorde om avsnitten om bananrepubliker, att typ nej, det finns inte guld där, sluta, vi vill inte ha folk här, sluta komma hit. Mm-hmm. Mer än men, så. Sluta kom hit då! Ja, men alltså kolla här, du kan ju förstå vart Lundin Oil hade bara... Ja, gud. Ja, de hade ju kommit dit direkt. Vadå Lundin? Ja, Lundin Gold där, ja, det som hände heter det, de heter det idag, ja. Men skitsamma. Så Ecuador försökte till sin panik bara säga, okej, det finns ingen guld där, det finns bara fåglar, sluta. Nej. Mer än så, Mr. Moritz har citerats sägandes att han aldrig någonsin har tagit Fondaniken till någon grotta överhuvudtaget. Men bara att han hade berättat för honom om den här grottan. Ja, ja. Mm. Sen i den här artikeln så kommer det inte en rasistisk kommentar på Fondanikens bruta engelska som jag inte tänker ta med. Men det fortsätter. Det är typiskt amerikanskt. Det står, ja, skitsamma. Jag skulle inte ta med den, så jag tar inte den. Men du vill ju. Du vill ju, Stefan. Ja, men jag kan lägga in... Men jag kan lägga in den i beskrivningen av avsnittet sen i källorna. Ja, det är bra. Varför? Onward. Eller vill du att jag säger den? För jag kan... Ja, jag vill att du säger det här. Jag kan ju alltid klippa ut den, det är inga problem. Say the racist thing, Stefan. Säg den rasistiska saken vi vill att du säger. Alltså, men kan... du vill ju säga den. Jag du vill ju säga det, vad han sa. För den är ganska kul. Men den är också väldigt... Det är så här att, du är chefen. Så här, vi säger så här. Det kan föranleda att den som har skrivit den här artikeln är väldigt duktig. För han är också väldigt så här sarkastisk runt omkring när han pratar med Fondaniken. Det finns lite så här remarks. Han lägger in så här typ beskrivande detaljer. Det är bara att den här blir lite väl där. Ska vi se.
Den här skrev 1974, ska vi komma ihåg. Ska vi se om jag hittar den. Just här. Perhaps von Däniken's English was becoming overloaded. He somewhat confusedly explained that he had indeed gone to the cave. Det där är ju alltså att han beskriver tidigare att han har en väldigt bruten engelska. Och that his English become overloaded är att hans hjärna bara bryter sönder. Men ja. Inte för att vara sån, men med tanke på vad Däniken sa om andra människor och deras kultur och arv, så... Vi får se hur mycket jag valde av det där. Tillbaka kaka. Ja, ja. Ja, ja. Onward. Ja, i alla fall. Men det fortsätter i alla fall. Han, då von Däniken, försökte förvirrat förklara bort det som kom fram genom att påstå att de hade gått igenom en sidoentré som han hade lovat Moritz att inte avslöja vart den låg någonstans. Vilket ändå... får anse... Ja, jag vet, det är fantastiskt. Vilket ändå får anse konstigt då hans bok innehåller en karta som pekar ut grottans plats. Vilket då journalisten då i artikeln också lägger till så här, varför ens göra det då? För om du inte ska... Varför pekar du ens ut var den här grottan finns om du inte ska... I alla fall, det var 1974. Von Däniken glöms bort lite i sorlet faktiskt. Men det betyder inte att han glöms bort i kretsarna där han betyder något. Von Dänikens skrifter influerar folk än idag och han har inte backat ifrån sina generella påståenden överhuvudtaget. Han har dessutom aktivt fortsatt att än idag skriva nytt material och fortsätta bygga på den här teorin och försöka sprida den. Frågan är då var vi drar gränsen mellan en griftande charlatan till någon som bara är aktivt dum i huvudet. Jag väljer nog att sortera... Kan man dra den gränsen efter? Ja, jag väljer nog att sortera in von Däniken i båda delarna. För någonstans verkar han ändå vara smart nog i hur han spelar ut sina kort för att anses orelevant för det mesta, men samtidigt tjäna pengar på att förgifta brunnen där folk inte märker av det. Von Däniken och Sitchin kanske inte är de största svinen vi har pratat om i denna podd alls, och kanske inte ens i närheten, men jag vill ändå ta upp dem som ett bevis för att det inte är enbart antalet lik som ska räknas på skalan, utan även antalet medvetet förstörda liv man faktiskt har orsakat. Ancient Aliens som tv-serie med dessa två herrars böcker som grundteser har orsakat enorm skada på folk och är en stor anledning till att det ser ut som det gör idag. Eroderandet av myndigheter, misstro till vetenskapen och andra institutioner samt narrativet om en sköld vi andra måste se igenom för att se sanningen och resten där ute är en skock av lättledda får som bara följer efter dina ödelords och vad de säger åt dig att följa. Det påminner mycket om varför vi idag ser saker som extrema antivaxers, en återuppståndelse kring desvult och kristendomlighet och hjältemodiga och de hjältemodiga korsfararna och givetvis saker som QAnon, SOG och det vi alla vet, The JQ, The Great Replacement och många andra liknande narrativ. Jag tänkte just över det med när det kommer till kopplingen till QAnon, att det är ju, de är ju lika på så vis att båda är misstolkningar av Bibeln och sen har man bara bytt genre från rymd sci-fi till Tom Clancy. Eller hur? För det finns samma ingredienser. Ja, men det är samma ingredienser och ungefär samma typ av bibelmisstolkning också. Ja, precis. Ja, det är en ganska bra tolkning. Och jag kände för att göra en Robert Evans där och knyta upp det lite. För blir liksom... Och det är lite där jag vill lämna det här avsnittet med ändå. Jag tror väldigt många av oss började gräva ner oss i det här... Jag tror att väldigt många av oss som började gräva ner oss i det här typ 2012 idag står och skriker om Q. Ja, förmodligen, ja. Det är bara så det är. En för evigt sammansvetsad miljö av en miljon olika grifts och narrativ. Ett spindelnät som vi inte har kontroll på.
Ja, men exakt. Och Q är, den stark, är det starkaste narrativet som drar in alla de andra just nu. Precis. Conspiracy Glue, så har Travis Hugh beskrivit det som. Och jag tror jag beskrev det i förra avsnittet, att jag inte ser Ancient Astronaut Theory som ett rejält hot, utan som, nej, som en grundsten bara i det värre. Men det har ju, alltså, för det har ju varit väldigt inflytelserikt. Så man tog det här i början, så är det i princip bara samma grej som i... som kommer i så här populärkultur som typ Assassin's Creed och sånt, mm, har exakt den typen av bakgrund, och det måste ju komma från någonting. Ja, och det kommer från det här. Det är där jag ser irriterat på. Precis. Grejen är så här att saker som X-Files och så här har lärt sig att separera sig. De sket i det där. De kunde ha gjort mycket mer av det. De gjorde inte det för att det är ansvarsfulla människor som gjort det. Men samtidigt, ja. Det är det här som är grejen. Det är därför jag tar upp det. Det är därför jag gör en inom podden egen serie om det. För jag tycker att det, för att det är så mycket som grundar sig här som inte folk vet. Alltså, för att det bygger på en sån oskyldig grej. Men så tar man liksom idéerna, tar man den därifrån. De finns där. Ja, men precis. Och så liksom får de göra ekon i popkulturen lite överallt. Ja, precis. Och då blir det liksom en... Ja, för du har ju det även typ i Alien vs. Predator, har du ju den här pyramiden under Arktis, som ja, bla bla. Det är en del av det här. Det, jag har bara inte tagit med det, för att det är så fucked. Det är så fucked att ta det här, att jag kan inte ta med det här idag. Dessutom har det avsnittet blivit löjligt långt. Så, ja. I alla fall, jag tänkte lägga slutgrejen här då, som är... Ancient Astronaut Theory, eller forntida astronauter, är i grund och botten en rasistisk vaneföreställning som kanske är svårt att förstå varför folk tar på allvar, men det gör de. Mm-hmm. Det är dock viktigt att veta var den kommer ifrån, eftersom tänket snarare än teorin i sig får spridning och smittar allting som rör politik, rörelser, historisk skrivning och liknande. Erik von Däniken är högst medskyldig till skiten vi ser idag. Något han aldrig skulle erkänna själv, givetvis. Tyvärr så lever han fortfarande. Men dagen han men dagen han dör kommer jag fira som folk gjorde när Thatcher dog. The Wicked Witch is dead. Och det är bara han och... ja, det är några andra jag kollar upp när dödsdagen... Du, jag kan tänka mig att vara med vad det firandet, så du får säga till när det händer. Ja. Det är han och Kissinger. När de två dör. Ja, definitivt. Då kommer jag ställa till med kalas. Och jag kommer ha en stor fest. För alla som är med. Ja. Och där var vi klara. Hur känner du dig? Vad tycker du om det? Ja, oh, jag vet inte vad man ska säga. Never stop grifting. Är väl intrycket jag får av den här människan. Mycket att ta in. Jag tror jag... Jag är lite rädd ibland att man ger dem lite för mycket credit när man börjar citera bibeltexter själv. Men samtidigt så är det... Man måste göra det också. För jag måste gå in och läsa de här texterna. Liksom, ja, men precis. För jag känner liksom alltså, att jag kan inte ha läst det här så fel. Min favoritgrej med den här människan, det är att han gör som jag när någon säger att jag har fel. Double down. Ja, grejen är att det Sitchin gjorde var ju bara att aldrig ställa upp på intervjuer. Så att han behövde ju aldrig svara på någonting. Jag måste säga, han är ändå, du sa, la upp honom som amatören. Jag måste ändå säga, han hade verkar haft lite bättre koll på läget. Ja, men han var ju ändå journalist, han förstod ju direkt att det här... Ah, shit, han förstod värdet av att säga lite mindre. Ja, så det var liksom så här, jag vet exakt hur tidningar funkar. Så att, ja, så han är ju amatören. Men han är ju amatören i det att han kan påstå sig kunna se mer. Det där är en grift som jag vet inte hur man vågar köra. Ja, nej, den var väldigt amatörmässigt, måste jag säga. Men alltså också att man vågar köra den så länge. Den är, och aldrig backa ifrån den. För att vi läste ju... Vi läste ju i det avsnittet, läser vi en artikel strax innan hans död. Han backar ju inte från något det där, utan han bara säger, nej men jag tror att de här har fel, arkeologerna har fel. Jag citerar en kristen... Jag tror att det var enda sättet vid det laget. Alltså, när man har hållit i det så länge, så då är det bara för läskigt att bjuda in alternativet.
Ja, men lite det jag säger. Ja, fast von Däniken började ju från början med det här. Du, om liksom, någon bara, Karin, du har fel. Karin, du ljuger. Då är jag bara så här, nej. Nej, men det var lite kul, för jag använde ju en källa då i förra avsnittet, var ju Dr. Michael Heiser. Han är ju doktor i bland annat sumerisk språk och så här, tre utdöda språk tror jag. Men han är också kristen. Så det var ju folk som tyckte att det var lite konstigt att jag använde honom som källa. Men jag tycker att hans kunskap inom de språken tas inte bort bara för att han är kristen. Och framförallt, nej, så tas det väl... framförallt tas inte hans tolkning av Bibeln bort bara för att han är kristen. Utan han förklarar ganska bra hur det är med Nephilim. Sådär, liksom. Uppfattning jag fått av, alltså, såhär, av teologer, nu var inte han det, men alltså, av teologer vid moderna universitet är väl att det är en ganska salig blandning av folk från olika trosuppfattningar. Och, ja, precis. Och ateister och... Jo, jag att det går att hålla en hyfsat gemensam linje för det. Ja, för att om jag hade tyckt att han beskrev Nephilims fel, då hade ju inte jag tagit med det. Men jag tycker han tar det rätt bra. Alltså, för även om man tror på Bibeln så har han en väldigt klar tolkning av Nephilims, hela den historieberättandet och allting kring Leviathan och sådana grejer. Jag har ju givetvis kollat annat arbete han gjort utöver det här, så att man liksom kan bekräfta att han inte är helt jävla galen. Och han gör väldigt bra jobb, så det är därför jag har använt honom som källa. I det här har jag inte använt honom som källa, för jag har inte behövt översätta sumeriska. Men jag behöver inte ha honom som källa här. För von Däniken gör det så lätt för mig, jag bara, wow, vad du ljuger. Jag kan öppna min egen bibel och bara, holy shit. Men det finns mycket mer med von Däniken som är intressant att ta i, som jag inte tagit i idag. Jag tänkte att man får portionera ut det lite. Men just där, det har väldigt mycket med omskrivning av historia. Framförallt så handlar det om att svarta inte kan bära stenar om man är nytt. Det är väldigt mycket där. Mycket effort vita människor har lagt ner på att försöka driva den poängen genom historien. Ja, jag tycker det är intressant att man lagt ner så mycket tid på det. Och sen, så väldigt mycket tid och effort som hade kunnat göra sig bättre med, tänker man. Men... ja, men han har ju ändå varit på de här platserna. Så bara, I'm an aliens. Och så bara, nej. Men det är ett av problemen här, har ju varit att de här arkeologiska fynden som vi har hittat har tagit sån tid att vissa av dem inte presenterats förrän 1990-talet. Och det är för att man har på 70-talet börjat, man har insett att okej, det här är fel. Alltså någonting är off. Och så har man börjat om då. Och där han kunde ta sig in där, i det här lilla hålet där på 20 år. Och bara göra sin grej. För det var ingen som hade svar. Och sen när svar kommer, då kan man bara ignorera dem. Ja, men det är en skicklig opportunist, det får man igenom. Ja, precis. Åh, gud, jag hatar att säga det, men ja, det är genialt. Det är genialt. Han är byggt hela sitt liv på det här. Det är... från lite små tjuv-svage till det här. Han är rätt stor idag. Folk känner ju igen namnet von Däniken, även om de inte vet vad han har gjort. Så jag var tvungen att ta upp honom. Jag är glad att du ville vara med i mitt andra Alien-avsnitt i den här podden. Så glad att få vara med på det här. Alltså jag måste bara dela en meme, för att jag började bildgoogla på accurate angels according to the Old Testament. Ja, okay. Här har vi det. Ni får en mem. Ja, det där är exakt. För det där finns ju med i beskrivningen som jag beskrev. Det här med ögon överallt. Det var ju liksom, julen var ju så här smaragdgröna då. Och sen, det är slående bra. Ja, det här är extremt. Länka den i beskrivningen. Ja, jag sparar den här bilden i källor. Ja, det här är det här är en extremt bra beskrivning. För det här är exakt det Hesekiel ser. Det här är, det är liksom, och jag menar, jag tycker att
det som är så synd, när jag har citerat det för några andra och frågat om dem om beskrivning, då säger han så här, ja men det är en väldigt luddig och konstig beskrivning. Men jag tycker inte att den är det. Jag tycker att den är, ja den är många omvägar lång, men det får vi skylla på dåtidens språk tror jag. Men det här är ju någon som har tolkat Ezekiels beskrivning. Ezekiel. Och bara bestämt sig för att den, förlåt, nej det där, ja, ja de där är precis, julen är jul. Ja, det är bara jul som bara är överallt. Och så här, ögon precis överallt. Ja, den där är rätt korrekt. Jag kan inte skämma. Är den versen första som de har beskrivit sig? Eller? För jag är bekant med julen. Men jag kan inte säga att det där är exakt korrekt. Det är väl mer korrekt än vad von Däniken har beskrivit. Ja, förmodligen, ja. Ja, men jag har... Det finns bildtolkningar på keruberna också. Ja, men alltså folk alltså, har ju... Jag har ju länkat den på keruberna där tidigare. Ja, alltså folk har ju alltså förklarat... Alltså folk har ju fått betalt för att göra artistiska tolkningar av den här beskrivningen jag gav er. De har gett en helt annan än ett UFO. De har inte gett ett UFO. Ja, men alltså, det är lite så här... den du länkar, Lane, den har inte med alla de här ögonen på vingarna. Jag har... Ja, det är sant. Den är ganska tam, den där tjuren. Jag tror att jag kan ha en bild, vänta. För jag brukar spara... Det var första jag fick oss som inte var en sån bebis-tjur. Jag ska se, för att jag hade en mycket bättre bild förut. Jag kan visa... Här finns ett par. Jag ska se en bra utav. Ja, men här är rätt bra. Den här är bra. Jag ska se, jag hade en bättre. Men jag nöjer mig med den här. Jag länkar den. I Zencast-chatten. Ja, men alltså, jag tycker det är en bra efterdiskussion. För att det är liksom, man måste ändå förstå vad det är de inte fattar. Ja, det där är en väldigt slående beskrivning och den passar ju väldigt bra med allt du sa där innan. Jag har versen uppe nu här från, ja. Visst är det Division of God's Throne, Ezekiel 10? Ja, precis. Den börjar på Ezekiel 8 tror jag. Och sen, men det beror på vilken version, det beror på vilken version av Bibeln också. Ja, jag är på ISV, ja. Information Standard. Okej, men det borde vara 8 eller 10 någonstans där. Ja. Jag har inte kollat Gustav Vasas bibel än. Tror jag läser från 8 sen. Ja. Nej, men det är alltså, kul att läsa sådana där verser. Ja, men alltså beskrivningen finns där. Jag blir så irriterad på att Hesekiels beskrivning används här. För den är inte rättvis. För han är väldigt noga med att beskriva vad det är han ser. Och om man inte förstår den här typen av språk, då kanske man ska vända sig till någon som kan. Och så typ, hur översätter jag varje mening? Han repeterar sig ju. Men anledningen till att han repeterar sig är för att språket är väldigt begränsande. Så han vill hela tiden försäkra sig om att de här grejerna aldrig förändrar sig. De här är samma sak genom hela beskrivningen. Så att... Men du förstår, det där säger du ju bara för att du är som många av oss andra. Du har självtvivel. Ah, okay. Men vissa är så starka så de klarar att ta sig över det där. Ah. Och då bestämmer sig bara för att man kan sumeriska. Ja, alltså, det här är ju som när jag är i Frankrike och ska beställa på en restaurang på franska. Nästan samma sak. Ja, och så säger servitören någonting till mig på franska och jag bara... Oj då. Oui. så tror hela sällskapet att jag kan franska, men egentligen så har jag ingen aning om vad jag svarade ja på. Och jag är konstant under hela den här middagen väldigt, väldigt rädd att bli rånad. Jag känner igen den här situationen. Men det var, jag tycker att bilden jag gav är en ganska bra beskrivning. Och du kan ju läsa igenom det i Lane senare. Sen. Jag tänker, det är rätt bra. Om du vill ha min exakta länk och så här för att jämföra så kan vi göra det om du inte känner igen dig.
så kan vi ta det. För det kan vara så att jag sitter på en annan version. Men jag letade upp den versionen som Ancient Aliens citerar. En av dem är ju bland annat King James version. Men den... Jag sitter på Bible Gateway, så vilken... Är det King James som läser från, eller? Den som Ancient Aliens gör är från King James. Alltid King James. Ja, men den är också felaktig. Så jag gick tillbaka. Jag har gått igenom flera. Men det kan vara olika nummer mest. Men beskrivningen finns ändå där, om man säger. Jag tänkte att jag får tacka dig, Elaine, för att du kom hit idag. Jag kommer ja, tack detsamma. Det var väldigt roligt att ha dig här. Väldigt kul att du fick lyssna på den här horribla historien om varför världen är som den är. Hoppas att du lärde dig någonting. Och vi hörs förmodligen på flera ämnen som jag har planerade i framtiden. Mm-hmm. Vilket borde oroa precis alla utom mig. Så att... Så jag tackar dig för att vara med idag. Och jag tackar alla som har lyssnat idag. Vi ses nästa gång. Yay. Tack så mycket.